Jag ska snacka idag lite om näringspolitik och jag har blivit bett speciellt att snacka om innovation och kunskap. Men jag syns allikevel att den må kosta på sig någon få ord om finanskrisen först, eurokrisen efterpå som har skapat chockbölger genom ekonomin stort sett i hela världen och i Europa, ex Norge, sägs det. Och så är frågan, undgår vi det helt? Men jag är helt säker på som näringspolitiker att vi må prioritera skolor, högskolor, universiteter, men på en måte som gör att också praktikerna når fram i detta. Låt mig också snacka om samfärdsel. För att en av grunden till att jag börjar med skolor, fortsätter med samfärdsel och snart ska snacka om den sista S:en som är skatt. Går jag för mycket ut av kameran? Nej. Politiker är rädd för att vara där hela tiden. Jag syns det är bra med grundare. Syns det är bra med nya bedrifter, men vi må inte undervärdera det som sker i de gamla bedrifterna. Jag har ett människa som hade hört om någon av produkterna och det säger mig att ett styre må tänka framöver, vara se att världen kommer till att förändra sig.